En säker arbetsplats är ju A och O. Man ska inte gå till jobbet med en klump i magen. För oss är det viktigt för att vi vill hålla hela livet ut med att jobba i det här yrket som vi älskar. För att vi ska ha en bra arbetsmiljö så gäller det att man är ett gott team, inte bara på rummet utan på hela kliniken. Att man jobbar mot samma mål, hjälps åt och har en rolig dag på jobbet. Stick ut en långt. Så tar du den åt det hållet och så tar du åt det hållet. Alla människor har rätt att må bra på jobbet. Därför är din arbetsmiljö viktig. Din arbetsmiljö är allt som påverkar dig på jobbet. Det handlar om såväl ergonomi och olika verktyg som planering, ledarskap och stress. Arbetsmiljön inom tandvården, det innehåller ju många aspekter. Dels har vi den fysiska arbetsmiljön som handlar om lokaler, stolar, ventilation, ljussättning och system som finns. Sedan har vi ju den sociala, organisatoriska arbetsmiljön som handlar om arbetsbelastning, hur vi organiserar arbetet, arbetsscheman och så vidare. Sedan är det den sociala aspekten, hur vi är mot varandra, hur tandvårdsteamet jobbar tillsammans och att få den där goda stämningen och att det inte finns risk för kränkande särbehandling, exempelvis. Systematiskt arbetsmiljöarbete är inte valbart. Det krävs enligt lagen och handlar om att arbetsgivaren kontinuerligt ska undersöka vilka risker som finns på arbetsplatsen och åtgärda dem så att ingen drabbas av en olycka eller av ohälsa. Därefter kontrolleras åtgärderna så att man är säker på att riskerna har försvunnit eller minskats så mycket det går. Skyddsronden, det är ju en del i vårt systematiska arbetsmiljöarbete. Vi följer något som heter årsklockan där vi har olika saker per månad att göra och där ingår skyddsronden. Och då är det inför skyddsronden så mejlar jag alla medarbetare och säger, är det någonting du tänker på kring den fysiska och den psykosociala arbetsmiljön? Och då kan jag få mejl alltifrån att jag tycker luften är dålig, kan man titta på det här eller vad som helst. Så sätter sig skyddsombudet och jag och går igenom, vi har en punktlista som vi hanterar och sen återkopplar vi till klinikchefen och ledningen och även miljösamordnaren i företaget. Även om arbetsgivaren är den som har ansvaret är det viktigt att alla anställda är engagerade och aktiva i arbetsmiljöarbetet. Vi är alla lika viktiga på arbetsplatsen. Det är som ett kugghjul. Vi måste kugga i för att det ska kunna fungera. Vi måste ju tillsammans komma på lösningar och först få upp problemen om de finns på ytan. När vi ska jobba med det så måste alla vara med på tåget. Det gäller att vara lyhörd och kunna kommunicera med sina medarbetare. Och de behöver ju känna tillit och tro till att här har vi en klinikchef som lyssnar, som agerar för att vi ska kunna samverka och driva vår klinik framåt. Hej, välkommen hit! Joanna, tandsköterska. Vi har ju felanmälan och vi har ju avvikelserapporter som vi måste skriva. Så att man får ju ta sitt ansvar och skriva och det vill vi ju alla. Vi alla vill ju jobba i en säker miljö. Det handlar ju om, det är inte bara patienten, det är för oss också. Så vi har system för allting. Det finns många utmaningar med arbetsmiljöarbetet inom tandvården. Det som är en utmaning med att jobba inom tandvården det är att det både är mentalt och fysiskt ganska ansträngande ibland. Och vi får vara uppmärksamma på båda de områdena samtidigt eftersom att vi träffar mycket olika personer dagligen. Och vi har ganska stillasittande, ofta långa behandlingar, så tänka på hur vi sitter och hur vi står. Utmaningarna i arbetsmiljön skulle jag väl säga är ofta stressrelaterat. Det är ofta det som kanske gör att någonting brister. Vi har ett väldigt tajt schema och det kan handla om allt från att vi är sena på rummet, vilket gör att disken inne på vårt rum hinner inte komma ut i sterilen i tid. Vilket innebär att det inte finns tillräckligt med rent material i slutet av dagen kanske. Allting får ju liksom en vidare effekt, vilket kan påverka. Det finns ju en del utmaningar när man jobbar med det systematiska arbetsmiljöarbetet och det är ju att få det här vardagsnära och strukturerade och jag tänker att man behöver samla hela kliniken att se hur har vi det hos oss, hur ser det ut hos oss och få en målsättning, vad syftar det här arbetet till? Utmaningen är att vara strukturerad och att få med sig hela gänget.
Att arbeta systematiskt med arbetsmiljön är något alla vinner på. Då har man lyckats när någon känner att här vill jag vara, här känner jag mig trygg. Och det gör ju då att folk trivs, man är kvar, man byter inte jobb, man hoppar inte. Det skapar en trygghet även för våra patienter att få komma tillbaks och träffa samma behandlare. Så allt är lite sammankopplat. När vi investerar i arbetsmiljön så kan det i första skedet tänka att det här är en kostnad. Men å andra sidan den hälsoekonomiska vinsten och det personliga lidandet som den som skadas får, det är ju värt så mycket att förebygga.